är någonting som jag vill syssla med. Och träna ishockey och fortsätta med ishockey som jag har hållit på med i stort sett hela mitt hockey, eller hela mitt liv. Vad vet du om Rögle som förening då? Jag vet inte så mycket. Det är, för mig är Rögle ett lag som alltid har krig om elitserieplats och alltid legat på gränsen till elitserien. Och man var uppe ett år och hållit sig kvar. Så att det verkar vara en klubb som har bra traditioner och alltid haft målsättningar att ligga bra till i den serie man spelar. Mm. Och nu blir du kompanjon med en gammal kompis också ju. Precis. Och det fäller vi lite av för att jobba med Gunnar Persson då, som pratar mycket gott om Ängelholm och Rögle och där. Och så att sen att få jobba med honom och som jag har haft kontakt med sen jag flyttade till Gävle 1986 då, när jag spelade med honom, och sedan har jag haft honom som tränare och sen haft kontakt med honom under säsongen när han har varit borta. Så det kändes rätt så naturligt när Gunnar ringde och erbjöd den här chansen tillsammans med Rögle här då. Hur ser kontraktet ut? Det löper över säsongen som kommer här. Okej, ett år alltså. Ja. Hur kommer rollfördelningen? Är det något ni har hunnit prata om? Nej, utan det är inte så mycket av hunnit prata om det, men känner jag Gunnar rätt, det är han som är huvudansvar. Men det kommer nog bli mycket delaktighet i saker där. Känner jag Gunnar rätt och jag vill fungera rätt och lika där, att man jobbar ihop och tillsammans får en bra stämning och det är laget. Så att det är där man får ihop bitarna. Och då gäller att alla känner sig delaktiga i saker och ting som händer. Finns det några Brynäs-spelare du tar med dig till Ängelholm? Ja, det har ju gått en redan. Sedan är ju Brynäs trött för ju klar, så att där finns det ingenting att ta från just nu. Men du har varit scout, så du har ju bra koll på spelarmatchen också. Ja, jag har mest scout på Allsvenskan, så där har jag väl bra koll på spelare som jag har sett under säsongen.